2203, antal anställda i ett företag ökade från 20 till 24 personer. Hur stor är ökningen i antal? Vilket är det gamla värdet? C. Bestäm ökningen i procent genom att beräkna ökningen dividerat med gamla värdet. Så innan vi svarar på de frågorna så har vi gamla värdet, nya värdet. Vi skulle räkna skillnaden. Och vi skulle räkna också förändringen. Så gamla värdet från, säger ökade från, det blir, måste vara 20 stycken. Eller personer om ni vill. Till 24 personer. Så har vi skillnaden är 24, så det här med 20. Så har vi 4. Och förändringen är skillnaden enligt det här nu då. 4 dividerat med 20. Förenklar vi det med 4? Eller inte förenkla kanske. Jag kanske förläng istället det med 5. Med 5 så får jag 20 av hundradel. Det är 0,20 eller 20%. Det pratar man om procent. Så ska vi titta på svaret på A nu då. Hur stor är ökningen i antal? Det var 4 personer. B. Vilket är det gamla värdet? Det var 20 personer. Och vi har C där nu då. Ökningen, beräkna ökningen i procent. Det har vi 20%. Finns det en annan metod? Därför att kanske några av er undrar, finns det en annan metod? Jo, det finns en annan metod. Den som ni ska göra är, ni ska räkna, men nu introducerar jag ett nytt ord som heter förändringsfaktor. Så, för att räkna förändringsfaktor, ni måste tänka så här nu. Den som vi räknade här är förändringen. Den som jag räknar här nu är förändringsfaktor. Det är två olika ord och två olika begrepp. Vad skulle jag göra? Jag skulle räkna nya värdet dividerat med gamla värdet. Så jag har 24 dividerat med 20. Förlänger jag där med 5. Så får jag 120 dividerat med 100. Så förändringsfaktor här nu då är lika med 120%. Nu ska jag räkna förändringen. Förändringen blir det 120%. Subtraherar vi med 100% är lika med 20%. Så det är exakt samma. Så det är två olika metoder. Jag tycker att den här är enklare den här gången. Men om ni vill bekanta er redan med ordet förändringsfaktor, därför ni kommer att göra det ändå senare i kursen eller i det här kapitlet. Så det är lika bra att lära sig också den här metoden.